Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi ta reda på och jag ska berätta för er om virala produkter är värd hypen och prislappen eller inte. Vi ska bland annat prata om den otroligt omtalade setting sprayen från L'Oreal. Vi ska prata Magic Water Cream från Charlotte Tilbury. Ska vi ta en liten snackeluring om Laura Mercier som har fått miljoner visningar senaste veckorna. Utöver det ska vi också dyka in i om jag verkligen tycker att de nya Jelly Sticks tinten ifrån Milk Makeup är värda och massor utav andra grejer. Så jag hoppas att ni är taggade för den här videon. Jag tänker att vi hoppar in direkt. Om du är sugna på någon av produkterna så är de alltid alla produkter jag använder länkade med reklamlänkar under mina YouTube-videor. Handlar ni via dem så tjänar jag en liten provision och det är så vi får den här kanalen att rulla vidare. Utöver det så uppskattar jag alla er som någonsin har tryckt på prenumerationsknappen, gilla-knappen, lämnat en kommentar. Det betyder allt för mig, så jag uppskattar om ni gör det. Nu tänker jag att vi hoppar in. Och jag tänkte att vi skulle börja hoppa in i de här små maskerna som jag har på mitt ansikte, nämligen X-Lash. Och de har flera stycken olika varianter. Det här är inte deras original som jag har på mig, utan det här är deras Super Youth Peptide Eye Gels. Det är en av deras senare varianter, men de är inte jättenya. Är det något som är omtalat på svenska marknaden i alla fall så är det X-Lash Eye Patches. De har verkligen tagit eye patches till en ny nivå i Sverige. Och jag har på mig och har haft på mig här medan jag fixade mina ögonbryn och mitt hår ett par eye patches. De är alltså i två, ja nu satte de ihop sig. Ja, de är så vidriga i konsistensen så här. Det är alltså eye patches som ska återfukta och ge en härlig känsla under ögonen. När jag tagit av dem så klappar jag alltid bara in ögonkrämen eller ögonserumet. Och är de här värda prislappen? Jag vill säga att de här är väldigt dyra, men det är 60 stycken såna här eye patches eller 30 par. Och det är alltså väldigt väldigt många. Det tar ett tag att gå igenom det här. Och jag gillar att använda den här typen av eye patches när jag ska göra något speciellt, ut på krogen, jag är trött, vi firar våran årsdag, alltså förlovningsdag, you name it, såna här typer av speciella grejer. Och jag tycker att de är skittrevliga. Jag får en så otroligt fin och återfuktad yta att jobba på under ögonen. Så jag gillar dem verkligen, det kostar lite grann men jag tycker att de är värda det. Det här tror jag är mina favoriter, jag har testat alla eye patches ifrån X-Lash genom åren. Men jag tycker att de här Super Youth Peptide varianterna är bäst. Superfina, super återfuktade och plumpade underögon som gör att concealern går på fint. Man ser mindre trött ut, mindre plump, eller mer plumpad och mindre, ni vet, svullen under ögonen. So I really really do love them, they are great. Så det är min första virala produkt som jag tycker definitivt är värt det. Och majoriteten av de här produkterna tycker jag väldigt väldigt mycket om, ska jag säga. Det finns någon rackare som har stuckit in någonstans som jag kanske inte älskar. Vi ska preppa ansiktet lite grann innan vi går och gör ögonen. Vi ska nämligen prata Magic Cream från Charlotte Tilbury. Och det här är inget mindre än deras Magic Water Cream. Det här är originalet, jag vill säga det, det här är de stora burkarna och de här har jag fått en gång i tiden av Charlotte Tilbury. Men ni vet ju att om jag får saker eller inte, det påverkar aldrig mina recensioner. Originalet har ni säkert sett både mig och många andra använda många gånger. Det här är en relativt ny burk, men jag har testat de här i flera år. Det är en väldigt väldigt tjock och härlig cream. Om ni ser när jag petar i den så här, så ser ni att den är liksom väldigt rik och härlig. Supertrevlig kräm som jag tycker jättemycket om. Det här är en sån här kräm som jag faktiskt verkligen förstår hypen av. Finns det bättre, eller finns det bra, billigare krämer i den här typen av variant? Absolut. Men det är någonting speciellt med den här ändå. Den är rik, härlig, tjock, återfuktar jättefint utan att ge en oljehinna och ingenting. Men det nyaste släppet i den här serien är då Magic Water Cream. Och den är, till skillnad från den andra då, så står det så här att det är Super Hydrating Lightweight Gel Cream Moisturizer. Och den är så trevlig. Jag hade den här hemma ända sedan den lanserades upp och har relativt nyligen här nu, någon gång sista veckorna börjat testa det, men ni ser att jag ändå har använt en hel del. Och konsistensen på den här, till skillnad ifrån syrran, är betydligt betydligt mer gelig. Och den här är så mysig under smink. Alltså den matchar så bra med så mycket foundation så. Och så, I absolutely love it. Jag tror att någon med oljigare, normal, kombohud och så kommer älska den här. Medan någon som är torrare,
skulle älska originalet. Man behöver inte vara jättetorr, men om du har några torrfläckar eller allmänt känner att du ska använda en väldigt matt bas eller foundation eller concealer eller så, så är kanske Magic Creamen ännu bättre för din hud. Men jag skulle ändå säga, om jag får vara den som är den, att Watercreamen är ännu trevligare. Åh, oh, vad är det här för hårstrå? Ännu trevligare under makeup. Och jag absolut älskar, vänta, jag ska sätta bak det här håret bara. Så där så slipper vi slåss med håret i ansiktet. Men det är en otrolig kräm, och som ni ser så får jag en sjukt fin lyster i huden. Det är inte länge sedan jag gjorde min hela morgonrutinen, så jag är liksom inte speciellt torr eller så just nu, men man får en helt sjukt fin lyster utav den här. Och jag kan inte säga nog hur fin den är under smink. Det finns jättemycket härliga bra krämer som funkar under smink bra, men den här funkar exemplariskt bra. Så om du är jättetorr, alla andra. Och jag kan säga att jag tror att jag kommer att avguda denna i sommar, måste jag säga, när man är, du vet, lite varmare, lite svettigare, lite mindre torr. But I do really like them. Jag ska göra ögonen först idag, men jag ska börja bara med att preppa huden så det får sjunka in ordentligt, och sen gör vi ögonen. Och det här är inget mindre än Tatcha, deras Luminous Dewy Skin Mist. Och det här är alltså, precis som det låter, en face mist. Det är tekniskt sett någonting du kan använda över smink, men att spraya ansiktet lite extra fukt så att det klickar in i huden och ger en sjukt fin lyster, det är den här bra på. Jag vill också säga att Tatcha, jag ska inte använda den här idag, men jag tänkte bara att jag skulle visa den. Det här är Tatchas Silk Canvas, som är en sån här, ni vet, ni ser att jag använder den ganska mycket nu. Smoothing primer är ju otroliga snackisar. Ända sedan 2016 typ så har Tatcha varit ett japanskt märke som har fått så mycket hype genom åren, och jag tycker att det är värt det. Dock så är Tatcha likt Charlotte Tilbury, Natasha Denona, Sensai, ganska dyra märken. Och jag vet inte, jag tycker väldigt mycket om misten. Det är inte det, man får en sjukt fin lyster både under smink och över smink. Men det är kanske inte riktigt värt prislappen. Alltså jag köpte dem själv, jag ångrar inte att jag köpt dem. Jag är helt övertygad om att jag kommer använda slut på dem. Men det är kanske inte de virala produkterna som jag är så här, you need to buy this. Förstår ni vad jag menar? Gud, jag är så ovan att se mig själv så här platt hår, se vad långt hår jag har fått. Ja, ah, men i alla fall, men så otroligt trevliga i alla fall. Är de värd prislappen? Kanske inte, om jag ska vara ärlig. Primern är riktigt trevlig, jag tror att jag kommer gilla den mycket i sommar också, för att typ jämna ut huden och hudtonen. Okej, mycket bra, vi ska som sagt börja på ögonen. Och jag ska använda en väldigt väldigt speciell och rolig produkt. Alltså jag har gjort en look med den gröna sen tidigare. Och det här är alltså Dazzle Gel ifrån KVD Vegan Beauty. Jag har alla tre färger. Och de här är, jag tror fortfarande, jag ska öppna dem så ni ska få se. Jag tror fortfarande, oh, hoppla hoppla, jag slängde iväg locket åt helvete. Otippat. Jag tror att de här fortfarande är slutsålda. Men de här gick så himla viralt. De ligger så här i burkarna, ni ser skiftet. Och den där gröna har jag då gjort en grafisk liner med tidigare, som jag också ska göra idag. Jag älskar grafiska liners, jag gör det alldeles för lite nu för tiden, men jag ska visa de tre färgerna. Konsistensen är alltså som en gelé, väldigt speciell, det är verkligen en gel. Och den gröna, jag kan säga det att ju mer man jobbar med de här, desto glittrigare blir de. Så jag ska bara dra dem lite fram och tillbaka så att ni förhoppningsvis ser glittret lite. Här är alltså den gröna, den är så himla fin. Jag kör samma pensel bara. Man drar ändå upp produkt så det hamnar inget i den andra. Det här är den blåa som jag kanske tror att jag ska använda idag. Det här är Blue Shift. Och den är typ mer blå-svart i grunden, eller vad man ska säga. Jag jobbar som sagt fram och tillbaka för att verkligen få fram glittret. För det är så formulan är, att man behöver liksom aktivera glittret genom att dra fram och tillbaka. Kolla, där har ni den blåa alltså. Och sen har vi Violet som heter Violet Aurora. Och jag kanske ska använda den här. Ska inte ha så mycket, då ser ni inte glittret. Alltså, den här är så fin. Jag vet inte, jag har i alla fall använt den gröna, så jag tänker att jag ska använda den lila blåa idag, den här längst ut. Den blir mer lila ju mer man använder den, ska jag säga, och speciellt i vissa ljus. Men de är otroligt fina och så roliga att använda. Och jag kan också säga det, varför jag tycker så mycket om de här är för att det här är någonting väldigt väldigt unikt. Alltså jag har inte någon, jag har aldrig testat någonting som är som den här produkten. Jag älskar att göra grafisk liner, och då brukar jag göra med svart gel liner först.
Och sen lägger jag ett skimmer uppe på. Ett multikrom skimmer typ. Men de här gör hela det jobbet på helt egen hand. Och I'm very excited about it. Så jag ska bara ta lite en pad här nu med micellärvatten. För det första så ser ni kanske hur otroligt glittrig den är när man börjar liksom att svepa bort den. Ja, anledningen till att jag tar bort det direkt är för att när de här väl sitter så behöver du en olja för att ta bort dem. De är otroligt pigmenterade och sitter otroligt fint. Det blir inte heller, eftersom det är en gelformula, så blir det inte heller någon fallout, som skillnaden är när man använder torra skuggor, eller vad man ska säga. Nu undrar jag bara vilken jag ska använda, grönt eller lila. Jag tror att jag ska ta den här som heter Violet Aurora ändå, 'cause I'm excited. Ingen ögonskuggsbas under den här. Någonting som jag däremot vill göra, för att jag har ganska mycket pigmentering så här på locken, det är att jag tänker ta concealern, som jag sen tänker prata lite mer om. Jag lägger bara ett litet, men jag ska liksom blända brynet och sen lite neråt. Men jag lägger inte på hela locket, utan jag bara kör hela vägen till brynet. Det är också för att det inte ska bli som ett, som en skarp kant sen mellan foundationen. Plup, plup, plup. Mellan foundationen och ögonskuggan. Jag tar också lite här inne, inner corner. För att här kommer inte jag lägga så jättemycket. Det kommer bli som en, som en sån här grafisk liner typ. Doesn't have to be perfect. Man behöver inte heller göra den här. Om du inte upplever att du... Nu tar jag bara en foundationborste och blandar ut den här. Den här är från Idun. Ja, det är bara för att jag tycker att det ska smälta ihop lite bättre. Men de här skuggorna gör sig allra bäst på ren hud. Man kan absolut använda en ögonskuggsbas. Jag har testat. Men you don't have to. För den klarar sig så himla bra på egen hand. Ni vet att jag älskar Sigma-penslar. Och jag har det här nya setet som heter Basic Eyebrush Set. Jag har jättemycket penslar från Sigma. Men jag vill utveckla mitt Sigma-sortiment lite grann. Så jag kan använda. Så jag fixade ett nytt kit. Jag har alla de här penslarna sedan tidigare. Men jag vill använda dem lite mer. Vanligtvis brukar jag tvätta mina penslar, vill jag säga, innan jag använder dem. Men jag pallade inte, för jag ville använda dem nu. De kom med posten igår. Så jag vill använda dem idag. Men det här är ett jättebra borstkit om ni vill starta någonstans. Du har den stora fluffiga. Det här är ju såklart den världsberömda E40. Såna har ju jag massor och älskar. Alltså det är världens bästa blending brush typ. Snedskuren, vi har en pencil brush, vi har en läpppensel. Vi har allting som vi kommer behöva. Så jag tänker faktiskt, jag kommer använda den här snedskura. Och den här kanske. Jag tror att jag tar de här två och använder. Och jag tycker som sagt att det här kitet är absolut ljuvligt om man vill börja någonstans. Den här heter Eye Shading. Men den kommer funka bra, tror jag, med den här skuggan. Och jag vet att den här pointer behöver jag för kanterna. Så jag kommer köra på Aurora då, som är den lila. Och om ni ser här nu då, om jag tar upp lite grann, vi ska se här om ni får någon liten fokus. Ser ni att det verkligen är en legit gel? Det är en typ som, jag vet inte. Det är en legit gel i alla fall. Och man ska inte använda ett för tjockt lager, för då har ni svårt att få fram glittret. Och de är också extremt pigmenterade. Så jag börjar bara med att lägga dem ungefär roughly där jag vill ha den. Alltså med andra ord, hela vägen ner på fransgrejen, hela mitt rörliga lock. Ska vi se här. Man måste ändå ha, man får inte snåla för mycket med produkten för att det ska bli helt heltäckande. Åh, vilken blå. Woo! I love that for me. Så jag, och jag jobbar också ett öga i taget. Det kan vara lite svårt att få en sån här produkt att vara jämn på båda ögonen. Men kom ihåg att vi är bara vanliga människor. Nobody's gonna care. Sen tar jag den här lilla penseln då. Och gör liksom de skarpa kanterna. Det behöver inte vara perfekt först. Jag tror jag behöver en spegel närmare. Du vet, jag har börjat få så dålig syn att jag inte ser in i min spegel om jag gör för mycket detaljarbete. Men vi vill också verkligen att kanten över ska vara rak, alltså spikrakt, inte wobbly. Det är så det ser otroligt proffsigt ut. Att den är riktigt skarp. Och eftersom jag har lagt concealern sen, så går det också, om man vill, att rensa upp med concealer på utsidan. Det är därför jag inte väntar med att sätta concealern här över till efteråt. Alltså wow, jag älskar en grafisk liner. Som sagt, superviktigt när man har applicerat typ klart att man liksom klappar fram glittret. Det är så den blir så här sjukt. Ser ni vilken skillnad? Eller jag vet inte om ni ser skillnaden, men det blir så sjukt mycket glansigare.
om man liksom sveper lite över den. Det är så glittret liksom pika fram. I can't stress enough hur viktigt det är. Jag vill också säga det att var lite försiktiga tills ni har satt concealern. För om jag nu tittar för mycket neråt och så, då kommer mitt fold liksom att lägga sig över och det kommer smeta av sig. Det är inga problem när det väl är satt. Skuggan kommer inte flytta sig, men concealern är lite flötig i sig, så den kommer lyfta upp den. Så vi ska sätta det här alldeles strax. Jag vill bara göra det andra ögat också innan jag gör det. Och här är det svåra då, tycker jag generellt, med en sån här typ av look. Och det är att få dem jämna. Och jag tycker att ni ska ge er själva lite av en break. It's not that deep. Ingen annan kommer vara så här bara, gud vilka ojämna cut crease eller grafiska liner hon gör. Alltså nobody cares but you. Och jag är också en perfektionist i sådana saker, att jag vill gärna att det ska matcha. Men det är också inte hela världen om de inte gör det, hörni. Det viktigaste tycker jag här är att själva vingdelen är ungefär i samma vinkel liksom. Då tittar man lite själva på vart den tar slut. Och hur det ser ut. Nu ser båda mina ögon också inte precis likadana ut, så det är svårt att göra en exakt likadant. Men jag gör båda ögonen klart och sen så ska ni få se vad jag menar. Är mina grafiska liners perfekta? Nej. Behöver de vara det? Nej. Älskar jag de här gelen? Ja. Jag kan säga det direkt att min vän Natasha, ni vet Global Nats på Instagram, hon redigerar ju också de här videorna. Jag vet att hon kommer skriva nu när hon ser den här videon och bara, oh my fucking god, det här är en typ av produkt som det står skrivet hennes namn på. Och var inte rädda, bara för att jag gör ganska mycket ögonsmink så behöver ni inte göra det. Man kan göra en vanlig eyeliner med de här, man kan använda dem som en bas. Man kan också lägga på lite grann och blända ut, de är jättefina så. Jag vill göra någonting sjukt intensivt och kolla vad fint det här blåa är. Jag kan inte stress enough, den här var så himla fin. Jag undrar om jag inte gillar den här mer nästan än den gröna som heter Green Nebula, som jag redan har gjort en sån här look med. I fucking love it, it's beautiful. Tycker ni inte? Eller överdriver jag heller? Det jag gör nu då, med den övre delen, har jag ett setting powder, det är klart att jag har. Jag visar återigen, prata inte om setting powder nu. Det här är samma som kommer jag använda på ansiktet sen. Men jag kommer använda en liten pensel, jag tror att jag tar en av de här. Och jag gillar den här från Sigma, det här är large shader. Den är perfekt för sådana här tillfällen. Jag bara lägger lite grann. Det gör ingenting att det ramlar ner på ansiktet. It's fine. Längst med hela. Och det är bara för att ni vill definitivt ha det matt, hörni. Oj, oj. Ni vill inte ha kladdigt där uppe, för då kommer det blåa eller färgade och smeta av sig här uppe. You do not want that. Du vill ha det på egen hand. Jag bara smetar på lite setting spray. Nej, det är inte vad jag håller på att smeta på. Varför pratar jag ens? Jag kan ju inte säga ett ord rätt. Jag menar givetvis setting powder. Så vi pratar lite mer om några minuter. Det här är en look som jag personligen väldigt, väldigt gärna vill ha fransar till. Så även om jag inte hade det i tankarna så springer jag bara och sätter på mig ett par fransar. Och sen fortsätter vi med basen. Okej, ett par fransar är på. Alltså shit, den här ögonen! Alltså den här ögonskuggan, de här är sjuka alltså. Som sagt, man kan göra så mycket mer med dem än bara detta, kan jag säga. Nu ska vi gå vidare till ansiktet. Det är härligt återfuktat, jag känner mig som en ny fräsch människa. Och vi ska prata om inget mindre än Real Flawless Foundation ifrån Laura Mercier. Alltså shit vad denna har gått viralt. Jag testade denna redan i augusti, kanske september, jag tror att det var augusti. Och det här är alltså Weightless Perfecting Foundation. Jag har den i färgen Cashmere i alla fall. W1 heter den, Cashmere. Och det här är alltså en foundation som har gått sjukt viralt på TikTok. När vi snackar viralt. Jag glömde blötan svamp, så jag kör foundation borste. Och jag kan säga direkt att jag är en svamp kind of girl. 100%. Men den här är så fin med borste. Jag kan inte beskriva med ord varför det är så. Men den bara lägger sig så fin. Ta en tät sån här kabuki liknande borste. Så kommer ni att gilla hur den är. Vad är då det här för en foundation? Det här är en satin foundation skulle jag säga. Och varför är den så fin? Nu har jag väldigt mycket lyster bara för att den blir torkar ner för det första. Men jag har ju den där krämen och Tatcha Luminous under. Det gör så stor skillnad. Men varför är den här
så himla bra. Jo, för att den sitter så fint hela dagen. Det är riktigt svårt att hitta så här fina foundations som sitter på riktigt hela dagen. Alltså om jag applicerar den här på morgonen så sitter den fortfarande som en dröm 12 timmar senare. Kanske inte perfekt runt munnen eller där man rör sig mycket, för den är inte helt transferproof, men i ansiktet generellt så sitter den så fint. Och det är så lätt typ att fixa till den lite, förstår ni, inför typ kvällsaktivitet eller, du vet, smink omgång nummer 2 på en och samma dag. Den här färgen är också riktigt, riktigt bra på mig, om jag får säga det själv. Nej, men den stora grejen absolut med den här är ju att den är så otroligt fin. Jag har sett människor med oljig hud använda den och gillar den jättemycket. Och jag som är extremt torr tycker om den här också. Dock vill jag säga att det är väldigt, väldigt viktigt att vara väldigt, väldigt återfuktad under. Gärna ha steget fetare kräm, ha lagt liksom ordentligt med fukt och så. För annars så kan det bli lite torr, till exempel runt munnen eller runt näsan och så, där jag, mina torrfläckar i alla fall är. Men om man inte, vad heter det, om man inte har några torrfläckar så, då kommer det inte vara några problem alls. Alltså ni ser ju nu då, jag hoppas att ni ser, jag kommer ihåg att jag har väldigt mycket lampor på mig. Det gör alltid att huden ser lite finare ut vad den är, men givetvis har jag aldrig några filter på någonting. Jag spelar ju in i 4K, så ni borde se hudtexturen bra. Och den är verkligen så otroligt, otroligt fin. Jag tycker jättemycket om den. Jag tyckte att den var okej när jag testade den, och har testat den mycket mer. Jag har använt den riktigt, riktigt mycket. Gud, jag blir besatt av att borsta håret när jag har rakt hår, alltså. Återigen, jag kan inte släppa hur långt hår jag har fått. I'm obsessed. Hur som helst så är den här super, super fin. Den håller otroligt länge. Jag tycker definitivt att den är värd hypen. Den har också en full täckning skulle jag säga, eller åtminstone en hög täckning. Ni vet att jag har väldigt mycket rodnad på mina kinder, och de pikar igenom jättelite. Och det vill jag gärna att de ska göra, för att jag tycker inte om att ha en full täckan över dem, för att jag tycker min hud blir så himla platt då. Det är väl också för att jag är väldigt, väldigt van vid min rodnad, så att när den inte är där, då tycker jag att jag ser konstig ut, för att jag är så van vid hur min hud ser ut liksom. Men det här är en ljuvlig foundation som definitivt förtjänar hypen. Och ja, I like it a lot. Nästa dunder virala produkt är någonting väldigt nytt för mig. Alltså vi snackar, jag har bara testat den här typ 3 gånger. Men det här är Kosas concealer. Och även foundationen i den här är otroligt omtalad. Det här är alltså Kosas, vad är det fulla namnet? Vad står det? Står det någonstans eller? Det gjorde inte, jag har den i alla fall. Jo, den heter Revealer Concealer. Och jag har den i färg 03W här idag. Jag hade ju, det var ju den här då som jag använde precis uppe vid ögonbrynen. Och den här är så trevlig. En applikatordipp är mer än tillräckligt för hela ansiktet kan jag säga. Alltså mer än. Det är en väldigt, väldigt dryg concealer. Älskar den här. Alltså älskar. Den här har ändå, alltså när den gick viralt, det är säkert, ja, den har varit viralt i många omgångar, men säkert minst 1,5-2 år sedan. Och den är så himla fin. Alltså jag har inget annat att säga än att den är så fin. Det är en serum concealer, så var beredd på att den slidar och slipper och slidar runt lite. Jag kommer sätta den idag. Jag tror jag använder den här istället för den lilla penseln. Det här är alltså foundationborsten från Idun. Riktigt trevlig måste jag säga. Jag älskar ju inte ett för ljust underöga. Jag tycker inte att det är fint, har aldrig gjort det. Det får vara lite ljusare för att ljusa upp, men i regel så blir det inte bättre. Gud vilken fulltäckande bas det här är. Det är länge sedan jag hade en så här fulltäckande. Men concealer från Kosas är otroligt, otroligt krämig. Lägger sig också absolut i fina linjer om ni inte sätter den. Det är absolut en concealer som måste sättas. Otroligt återfuktande. Om du har problem med att du får torr linjer under ögonen och sånt, så är det ett jättebra alternativ. Den har också relativt hög täckning. Jag skulle säga medium till hög. Eller nej, jag skulle säga hög. Eller ja, jag skulle säga hög täckning. Inte riktigt, riktigt fulltäckning. Jag tar bara gårdagens svamp som jag inte har blött om idag, bara för att suga upp överbliven produkt innan jag fäster. Det är väl det varför jag inte älskar att använda borste, för att den suger inte upp lika mycket produkt. Och jag vill ha bort allt överflöd som inte sitter på huden. Så det är vad jag tycker om Kosas. Tillsammans med Laura Mercier så är den ju också dödlig kan jag säga. Men det är en jättefin concealer, jag förstår verkligen varför den har gått viralt. Men den lägger sig också lite fina linjer om du inte sätter den korrekt. Så man behöver sätta den en hel del. Värt att notera tycker jag. Setting powder. Det här, alltså deras
Easy Bake Loose Baking och Setting Powder är inte nytt. Det är ett av mina mest använda puder. Jag vill börja med en allmän varning, och det är att de här är väldigt, väldigt doftsatta. Nu snackar vi parfym på burk. Har du minsta känsliga ögon och sånt, så är inte den här för dig. Men det här är för en Cherry Blossom Cake. Och det har ju blivit så populärt med, ni vet, den här rosa underögontrenden som we have got going on. Jag tar en liten puderpuff här. Den här är från Makeup Mecca. It works. Vad gör jag? Jag gör så. Och sen så jobbar jag in det lite grann i puffen, så att det inte är för mycket produkt. Den här är otroligt trevlig. Man blir väldigt, väldigt matt. Sätter huden otroligt, otroligt bra. Personligen så älskar inte jag den här rosa tinten. Alltså det ser inte så bra ut på mig. Jag tror att det är med mina undertoner. Med det sagt så har de släppt ett som heter Peach Pie. Som är mer peachigt puder. Det vill jag testa. Men det är alltid slutsålt. Jag kör lite här på näsan också. Det är alltid, alltid slutsålt. Och det är ju synd, men jag vill jättegärna testa det. Om ni undrar vilken färg jag har i det här pudret vanligtvis, när jag inte använder Cherry Blossom då, är Shortcake. Och jag har också det, de har också släppt Easy Bake och Snatch, som är pudret fast i pressad form. Och den tycker jag också jättemycket om, den har jag i Cupcake. Och Cupcake kanske skulle funka med i den lösa varianten också, men jag vet att jag har Shortcake där. Nu blir jag osäker bara för det. Ta mig inte på orden. Hur som helst så är det här ett av marknadens bästa puderpunkt. Och jag kan inte ge mer cred till Huda Beauty. Punkt! Alltså hon har varit så... jag vill bara säga det, att Huda Beauty har skänkt $1 miljon till konflikten i Palestina. Och hon är ju obviously pro-Palestina, och det är jag också. Här stöttar vi inte för folkmord, om vi säger så. I'm just saying. Och förutom det så är hon verkar så jävla cool och så jävla bra. Och jag vill stötta företag som gör bra val med företagets pengar. Och när man stöttar en konflikt så där, så I love that for us, very good. Och där är Cherry Blossom Cake. Kan du komma över doften, så är det ett helt fantastiskt, fantastiskt puder. Och ni ser ju bara, under ögonen är jag absolut matt, men det är så... Alltså jag är så satt, det är så satt under ögonen. Och jag är ju så matt, som många givetvis tycker om. Let's continue. Den här har absolut, hela märket har gått viralt. Men framförallt så vill jag använda den här, för att det här är ju en av mina favoriter. Vann årsfavoriter, bästa bronzer 2023. Absolut älskar, jag har en full video på Makeup by Mario. Och de går ju ständigt, ständigt viralt. Alltså det är nog inget nytt. Jag skulle ha använt en svamp till det här, men nu kör jag borste igen som jag har använt. Det här är alltså Makeup by Marios krämbronzer. Det här är ganska ljus, men jag älskar hur den här applicerar. Den vann som sagt årsfavoriter hos mig. Makeup by Mario går ständigt viralt och säljer slut på allt som de sätter in i lager. Alltid. Och jag absolut älskar krämbronzen. Jag tycker att det är deras bästa produkt. Och jag pratar mer än gärna alltid om den. Den absolut första saken som jag tycker är så bra med Makeup by Marios bronzer är att Makeup by Mario har verkligen lyckats med undertonerna. Jag har swatchat och bildat mig en åsikt om samtliga färger, och undertonerna är precis som en bronzer ska vara. Inte för orange, men också ordentligt varm, så att det inte blir någon diskussion om huruvida jag tar den här sunkiga svampen då, återigen, som jag använde igår. Sorry about that. Jag känner mig allmänt sunkig idag. Jag kan säga det bara, att undertonerna är exemplariska, formulan är sjukt trevlig, förpackningarna är fina, så himla dryg, och jag tycker att Makeup by Mario förtjänar att gå viralt gång på gång på gång på gång på gång på gång, kan jag säga. Svin trevlig bronzer. Hänger ni på andra plattformar där jag finns, så vet ni att jag redan har testat och swatchat, och vi har använt de här jelly tintsen ifrån Milk Makeup. De här har ju gått... Hej då, den färgen ska jag inte använda eftersom jag slängde den åt helvete, jag har alla fyra. Det här är en helt ny, undrar vilken färg jag ska ha en ganska kall, jag tror jag tar den här. Det här är Burst. Och det här är alltså, som ni kanske har sett, en gelé. Oh, that is nasty. Och det är alltså mer av en tint, snarare än ett krämblush. Bästa applikationstekniken är att använda en stippling brush. Alltså, I can't stress enough. Jobba på en stippling brush
och klappa på ansiktet. Det går att måla rakt på, inte om du har puder. För den här funkar alldeles utmärkt över puder. Åh, vilken fin färg till den här looken. Den här funkar alldeles utmärkt över puder, över krämer på sin egen hand. Inga problem. Det handlar bara om hur man applicerar. Och i det här fallet då, så... I det här fallet då så applicerar den här allra finast med en stippling brush, tycker jag. Om man använder den rakt på huden så föredrar jag, nu tar jag den stora bara som jag hade till bronzer för att blända ihop dem. När jag använder dem på huden utan något annat smink, då föredrar jag fingrarna. Och om jag använder dem rakt över krämsmink, nu var det ju en liten mix av kräm och puder här, då hade jag valt svampen. Nästan aldrig hade jag målat rakt på huden, för det är väldigt svårt, om ni ser här. Om jag lägger ett streck så här och så sätter jag ner den och sen börjar jag blända så här. Ser ni, jag bländar ordentligt, så blir det ändå alltid det där strecket som jag ordinarie applicerade det på. Det är därför det funkar så himla fint med en stippling brush, för du får lite fördelning hela tiden och du bara kan stämpla in färgen liksom. Så verkligen en stippling brush eller en pensel som är väldigt, vad ska man säga, jag ska se om ni kan se texturen på den. Den är liksom väldigt... inte tät är det bästa för alla typer av tints. Vi har egentligen ingenting med Milk Makeup's Jelly Tint. Det är samma sak med Benefit Tint ifrån Benefit. Det är samma sak, men du vet, jag behöver inte dra massa. Utan det är samma sak för alla typer av tints. Och de här är så fina. Just den här stippling brushen som jag har är Foundation Brush Large 401 ifrån Makeup Store. Min favorit stippling brush faktiskt. Vi ska ju givetvis ha en liten highlighter till det här också. Och vi ska prata om en syskonprodukt till antagligen världens mest virala produkt. Det här är Drunk Elephant's Goldie Drops. Och vi har pratat om Drunk Elephant Bronzy Drops i flera år. Och det måste vara världens mest virala produkt. Jag har aldrig sett så mycket videor som jag har gjort på en video som Bronzy Drops. Bronzy Drops är alltså en bronsande produkt som du kan ha själv på huden, du kan blanda in den i krämer, du kan ha den under smink, du kan ha den över smink, du kan ha det i smink, du kan ha det i din hudvård, under din hudvård, över din hudvård och så vidare. Och det här är alltså Drunk Elephants nytillskott i den serien, eller vad man säger. Det här är Be Goldie Bright Drops och det här är helt enkelt en flytande highlighter eller en flytande skimmerprodukt. Och den här är så otroligt fin. Den här är så fin både i hudvård och som sagt, eller din foundation och så. Ni ser ju här vilken fin lyster det är. Hur jag brukar använda den här, jag brukar ta på handen, jobba av lite. Ja, det där är nog lite mycket till och med. Och sen brukar jag dutta bara uppe på. Uppe på värsta pudergrejen så är den här inte så fin. Kan jag säga direkt. Uppe på värsta krämgrejen, absolut. Dock så skulle jag säga att den här inte funkar något bra i samband med puder, för det blir en paste liksom. Det blir en paste av det. Och jag som har nu pudrat lite där vet att det här inte kommer bli universums bästa mix. Jag ska bara dubbelkolla så att det inte ser konstigt ut. Brända kanterna. Det ser okej ut. Jag kan säga direkt att det här är en superfin produkt, men till skillnad från Bronzy Dropsen. Jag bara tar lite, torka av mig. Alltså ni ser ju hur fin den är. Till skillnad ifrån Bronzy Dropsen dock, som funkar under allt, på allt, runt allt, i allt, you name it, så funkar inte den här riktigt på samma sätt. Det är en supertrevlig formula och det här är ju vet, deras lite så här. Drunk Elephants grej är ju typ lite så här skincare infused makeup eller så, om det är färg i dem. Och det ska helt enkelt fortify och glisten. Och den har bland annat 5% niacinamid och diglosicol gallic acid. Jag vet inte ens vad det är för någonting, men det ska vara en hudvårdande produkt. Och personligen så tycker jag att det här är bäst om man är mer av en no makeup makeup kind of girl, eller typ bara brukar ha lite highlight på bar hud eller så. Jag har också använt den här typ i kroppskräm och så på kroppen. Åh, så jävla fint är det. Så det är en jättefin produkt, men det är inte en produkt som jag hade liksom använt överallt varje dag. Det är en fin produkt, jag älskar att ha den i krämer som en lystergivande typ primer eller kräm, men inte så mycket över smink. Setting sprayen som alla har snackat om på hela internetet är från L'Oreal. Det här är L'Oreal Paris Infallible 3 Second Setting Mist. Och den här ska imitera en hårspray. Och den doftar också ganska mycket hårspray, ska jag säga. Och den här har varit en så jävla diskussion på TikTok. Varför? Jo, för att det finns kreatörer, många utav dem, som påstår att det här är farligt, det här är gift. Och jag vill börja med att säga en sak. Om någonting i EU
marknadsförts till ansiktet som den här gör, så är den godkänd av EUs lagstiftning. Och EU har något av de högsta lagstiftningen och mest hårda lagstiftningen angående smink och hudvård och så vidare, vad vi stoppar i oss, kosttillskott, you name it, i hela världen. De är ständigt uppdaterade och ändrar ibland sina regler flera gånger om året. Finns det minsta belägg att någonting är farligt så tas det bort. Och finns det, och då menar jag verkligen minsta belägg, det finns saker som har ändrat som sedan har dragits tillbaka många, många gånger. Och jag blir på riktigt upprörd av att man använder skrämselteknik, speciellt när man har en yngre publik som inte är källkritiska för någonting, där man säger att någonting är farligt. Sen vill jag bara säga det, att jag skiter i vem som har sagt vad. Jag bryr mig inte, jag bara önskar att människor förstår att man kan inte läsa på en inkelist och bara "you're gonna die". Att använda ordet och slänga runt saker som "du kommer få cancer av den här, du kommer vara jättemycket akne av den här, du kommer få, det är giftigt, det är farligt", alltså släng inte med den typen av ord. Jag tänker aldrig acceptera det, jag tycker inte att det är okej. Kosmetik som är köpt i EU är reglerat enligt EU och det är inte farligt. När vi då pratar om den här, och nu ska ni få se. Den doftar hårspray. Jag vill börja med att säga, hade någon sprutat den här i ett rum och jag inte visste vad det var, och jag inte visste vad det var, och sedan frågat, så hade jag trott att det här var hårspray. Ska bara ta bort det från läpparna. Med det sagt, så får den här oss två, den här får sminket att hålla som ett fucking lim. Alltså jag kan inte skoja med mig. Man känner sig också lite så här på huden. Jag tycker dock att det är bara vid initial applikation. Om 3 minuter så är det long gone, den känslan. Men sminket håller så sjukt bra med den här. Det tänker inte jag argumentera med någon. Det jag däremot vill säga, och det gäller inte bara den här eller alkohol, alltså setting sprays har alkohol i sig. Det är alkoholen som gör att sminket håller bättre. Det finns andra ingredienser typ som får sminket att klibba fast bättre och hålla bättre och så, men det är alkoholen i setting sprays. Alla våra favorit setting sprays, alltså nu pratar vi renodlade setting sprays, inte face mist eller fixeringsmister eller kalla det vill, innehåller alkohol. De är inte gjorda för att användas varje dag. Ja, om du använder dem varje dag så kommer du kanske med stor sannolikhet att bli torr och så vidare. Setting spray är gjort för special occasions, du ska ut och festa, det är studenten, du ska, jag vet inte, ligga i en soffa och grovhångla i 9 timmar. Alltså du fattar, alltså det är för de tillfällena vi har ett setting spray. Och det vill jag verkligen säga, den här är också sweatproof, du vet, jag tror att det här kommer bli en jävla dröm i sommar när vi är bröllopsgäster, när det är studenten, alltså det är så, när vi är svettiga och det är varmt och det är klibbigt och sen, ja, du vet, vi åker till Grekland och mamma, jag vill bara vara snygg en kväll. Det här tror jag är it. Jag blir skittrött på, ni vet, hela, jag vet inte vad man ska säga, hela jävla, saker är giftigt, man bara, lord have mercy, saker är inte giftigt. Det är en bra setting spray, den doftar som fan, det lägger sig fort. Den är lite så här, ni vet, det lägger sig också fort. Hade 100% av 100 gånger rekommenderat den här för special occasions. Och jag tycker också att den är billig och liten nog att den är rimlig att köpa till special occasion som studenten, fest, en viktig fest, vad det nu än är. Använder inte varje dag, då kommer du att bli väldigt uttorkad. Och sen vill jag säga att den kan också såklart irritera om man har en väldigt känslig hud eller mycket akneutbrott och så. Därför att alkohol kan absolut påverka det. Sen finns det ju såklart massa andra ingredienser här i, men det är inte ett hårspray. Det spelar ingen roll att ingredienserna är lika. Det finns så mycket saker där ingredienserna är lika som inte betyder att det är i närheten utav samma produkt. Så fuck det, du är inte formulerare. Bah, nu fortsätter vi innan magasen blir arg. Om ni har varit på TikTok så har ni sett de här big ass läppstiftstonen som varenda amerikansk och brittisk influencer fick ifrån Charlotte Tilbury. För de släppte i början av året nya läppstift och nya färger på sina lip cheats. De här är inte nya, men de här är. Och jag har fått hem de här från Charlotte Tilbury för några veckor sedan. Jag har redan använt dem massor. Den röda är något av det bästa som finns någonsin, jag ska visa. Jag fick en av de rosa som heter Candy Chick och Pizzazz som är den röda. Och jag fick matchande lip liners i Kiss and Tell
XL samt Super Size Me. Och de här är så bra. Och ingen kan ha missat om de här virala, du vet. Fatta att man får hem ett PR-utskick, du vet. Det är bara jätteextravagant, ett stort läppstift i 100 fack. Och sen så bara är alla facken tomma. Vilken jävla PR-kupp. Jag undrar fortfarande om de gjorde det med flit eller om de bara... We fucked up. I don't know. Men sök på Charlotte Tilbury Lipstick på TikTok så får ni se vad jag menar. Jag hade nog tänkt att jag skulle ha den neutrala. Men nu blir jag osäker om jag kanske bara skulle ha kört på den röda. Fuck it, jag kör på den röda eller? Jag kör på den röda för Pissas är så jävla fin. Det här är då alltså Lip Cheat Reshape och Resize Lip Liner i Kiss and Tell. Som är sjukt fin. Alltså det här läppstiftet och den här läpppennan i kombination kan vara den bästa röda läppen. Alltså som jag har testat på, jag vet inte, fucking forever känns det som. En liten puffig luring på mitt lilla finger. Och sen kör vi. Läpppenna på, nu kör vi Pissas och det här kan vara, alltså shit, det är en så perfekt röd. Sist jag testade en sån här bra röd så var det Path McGrath Elson. Och det här är en sån här röd som kommer passa exakt alla hela världen. Ja, då menar jag alla. Vi snackar oavsett hur mörk hudton du har, hur ljus hudton du har, om du har oliv underton, du har kall underton, du har varm underton. I don't even care. Den här kommer vara perfekt för dig. Helvete vad gumman bestämde sig för att overlina idag. Jag brukar inte göra det, men jag bestämde mig tydligen att idag är dagen vi har universums största läppar. It's fine. Okej, gumman la en rejäl overline. Jag vet inte vad som hände, men det gjorde jag. It is what it is. Det här är alltså det röda läppstiftet och det var helt rätt vibe. De här läppstift, alltså den här Pissas. Jag har redan pratat om det på Instagram stories flera gånger. Den är så jävla fin kan jag säga. Och den, alltså, jag har gula tänder som fan. Men i det här läppstiftet så ser de så vita ut. I love that for me. Good job. Älskar detta. Läppstiftet kan jag säga. Låt mig bara släppa ut håret lite. Så ska vi prata. TikTok virala produkter är inte alltid någonting att ha. Det vet jag. Jag råkade välja några utav dem som jag gillade allra bäst. Kanske var det slumpen. Kanske var det bara att jag kände att jag ville prata om de här produkterna mer. I don't know. Men oavsett så är virala produkter ofta virala av en anledning. Det betyder att det är en stor mängd människor som tycker om produkterna. Det betyder också att det är väldigt stor chans att jag skulle gilla dem. Så det är väl egentligen ingenting chockerande att de här är nice. Har ni några som helst frågor om några av produkterna? Hojta där nere. Skulle ni kunna tänka er att någonsin ha en sån här bold ögonlook? Erkänn själva då att läppstiftet är det fucking finaste det jag har sett i hela er liv. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Glöm inte att lämna en kommentar eller trycka tummen upp. Då blir jag superglad. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Mm.